När man pratar om strategier och handlingsplaner här och nu, så absolut mer kortsiktiga sådan, och det är sånt som vi behöver för att kunna träda in och agera och här och nu. Så att det här med att man snabbt behöver göra någonting, man kanske lägger ut någonting på hemsidan, det är sånt som inte påverkar naturen. Då kan man vara mer hands-on och göra det snabbt. Men när det kommer till någonting man ska göra som har en inverkan på naturen, en påverkan på naturen, då ska man liksom inte vara lika snabb i sitt agerande, tycker jag. Utan då behöver man stanna upp och vänta, tänka till. Det här vi kommer göra nu, kommer det på något sätt att påverka naturen? För att där kan vi då inte tänka lika kortsiktigt, utan där behöver man lyfta blicken och se på ett helt det här har en påverkan. Och då ska vi dra öronen åt oss lite grann innan vi gör någonting. För att det vi gör idag kommer påverka för all framtid egentligen.